Där är TV4-nyheterna live som bevakar det möte som FNs säkerhetsråd har i helgen på idylliska Backåkra på Österlen i Skåne. Vi ska direkt över dit nu och Rolf Porseryd som bevakar det här mötet på plats. Hoppas vi har med oss Rolf nu. Vi kan ju konstatera, Rolf, att det här är en stark kontrast till häffenskrapan på Manhattan som du har rapporterat från så många gånger. Ja, fullständigt annorlunda miljö. Vackert, lite blåsigt för all del, soligt och avspänt. Och i ett litet, relativt litet hus dit de 15 ambassadörerna väntas komma snart. Vi vet ju att utrikesminister Margot Wallström mötte oss här för en stund sedan. Och nu är statsminister Stefan Löfven på ingående här också strax bakom oss inför det samlade. Jag kan ju skriva åt sidan lite grann, det samlade pressuppbådet både svenskt och internationellt. Och strax efter Stefan Löfven. Stefan Löfven väljer att inte säga någonting här. Han går rakt in i Dag Hammarskjölds gård Backåkra där då mötet ska äga rum så småningom. Där Stefan Löfven ska ta emot dem. Som ni kan se också lite längre bort så finns insatsstyrkan. Det är mycket poliser och militärer, ska inte säga, men polis med k-pistar som har cirklat runt huset och området här under dagen och gårdagen. Och så småningom här snart väntar vi att de 15 ambassadörerna ska komma och dessutom så väntar vi att FNs generalsekreterare Guterres anländer hit. Vi vet att Guterres har landat i Köpenhamn och sätter sig en bil ganska snart och lär vara här inom en halvtimme, tre kvart. Det har sagts att det här mötet skulle börja nu strax efter 11. Ofta i de här sammanhangen, Peter, så blir det förseningar och de kommer från lite olika hotell och håll i Skåne. Många bor i Lund men inte alla och de kommer lite åtskilt åt så vitt vi har förstått och det är en bit att åka från Lund. Men de är på ingående och det är ett möte som förstås alla emotser med stor spänning. Hur ska de olika ambassadörerna ska säga, i den här miljön reagera, tänka och fundera? Ja, vi ska ta och passa på medan vi inväntar de här och höra vad utrikesminister Margot Wallström har sagt inför det här mötet. Det har varit stora spänningar i säkerhetsrådet. Vi pratade med Margot Wallström här på förmiddagen och då sa hon så här om förväntningarna på mötet. Not even a beautiful setting like this can solve all the problems or provide a solution to all the world's problems, but I do believe that It is a chance for them to get some more time together. They already know each other well. They meet every week and almost every day. But to be in a place like this, to see something different in a beautiful place, they can go to the meditation site if they want to. Maybe it helps a bit.